Hej och välkomna till en ny video. Här ska vi gå igenom en till funktion. Ett litet enklare exempel på hur man kan tilldela en integer, ett värde, med hjälp av att ta in värdet från en funktion och returnera en integer. Så ett litet detta exempel från tidigare video om ni har tittat på den. Vi ska börja med i som en integer. För det är lätt att jobba med. Sen vill jag till den här integern med hjälp av tilldela integer som är en som vi ska göra som en funktion. Och sen ska vi då putta bara i kommandon. Sådär. Och här uppe vill jag skriva en funktion. Function. Så ovanför den här i, så den inte blir en global variabel. Och då vill jag att den ska heta tilldela integer. För er som programmerade tidigare så hade man parenteser runt sådär för att kalla på en funktion eller ett underprogram. Men det har man inte i ADA om den ska vara tom. Så vi har function tilldela integer is, eller sorry. Och sen ska vi ha return. Och här vill jag returnera en integer då. Sådär. Och så end tilldela integer. Sådär. Så vi har i här som är ett heltal. Och vi vill tilldela den ett värde. Genom att kalla på en funktion som returnerar en integer. Och det gör alltså så att den här blir ett heltal, alltså det integer. Här i vill jag ha en lokal variabel i funktionen. Så jag skriver r för att bli en integer. Och sen så ber vi användaren att skriva in ett heltal. Och get r. Sådär. Sen så ska vi returnera då en integer. Och vi vill ju returnera r. Då skriver vi return r. Sådär. Och det är inte svårare än så. Så vad som nu händer är att den säger okej, return r. Då returnerar vi r dit. Och den hoppar ner hit. Och då tilldelas i r. Alltså i tilldelas r. Men r finns ju inte i det här programmet, utan det är en lokal variabel i tilldela integer. Så i blir alltså det värdet som vi skriver in som r. Vi provar att skriva det här, så vi gnatt make tilldela funktion.adb för all i. Ni skriver då .slash tilldela funktion. Jag skriver bara tilldela funktion. Skriv ett heltal, skriv 10 och den puttar 10. Så det är precis så vi vill ha. Alltså, vi har en integer. Den tilldelas det här, den här funktionen, åker upp hit. Kör, skriv ett heltal. Den får in ett värde på r. Den returnerar r. Viktigt att r stämmer överens så att r är en integer. R springer upp, hoppar upp dit, så hoppar ner hit. I tilldelas R och vi skriver ut I. Och det var så lätt. Eller lätt. Det är lite jobbigt, men det kommer bli lättare ju mer funktioner och underprogram gör. Tack så mycket för ni har tagit er tid att titta på den här videon. Koden finns nere i kommentarerna. Hoppas den har hjälpt. Och prenumerera gärna för att se när fler videor kommer upp här. Då jag laddar upp videor om ADA kontinuerligt för att kunna hjälpa er. Ha en fortsatt fin vecka, så ses vi. Ha det bra.